Rex. Är det Tyrannosaurus Rex här? Ja, rakt bredvid mig. My first Tyrannosaurus Rex! Han är högrop med mig också. Ja! Oh! Oh! <laughs> Ta det försiktigt då då. Sedan jag vill ha T-Rex-fight här borta. Vem kommer att dö av vem? Alltså, uh, han kommer bli väldigt skadad i alla fall. Ja, men då kan vi göra det vid chansen och. Alltså, det är inget bra om han är skadad. Tjena gänget! Titta här, då han somnar vid en orm här. <laughs> oh, vems fel är det Mr. Droids. <laughs> jag fick den efter mig. Jag kollade jag den i huvudet Så somnar Victor här. Okej, okay, okay, Niklas. Öppna upp mitt inventory. Mm. Du ser de vita bären? Uh, ja, nej, ja, ja. ja. Uh, force ljusar dem på mig. God afton kära tittare och välkomna ska ni vara tillbaks till Ark här på youtube kanalen. Vi befinner oss på ett annat ställe sen för episoden. Det är faktiskt att vi hittat ett ställe vi ska bo på och vi har redan påbörjat en foundation där borta till huvudhuset och där nere har vi lite campfire och kistor till sakerna vi ska påbörja att bygga upp. Raimdoll har lyssnat på att, oj oh, jäklar vad det flyger sten. Han håller på att fixa material och jag håller på att bygga lite där borta. Vi ska nämligen ha så här. Ni ser här, här kommer vi ha en, en vägg och sen så en öppning, gate, där. Niklas. Sen kommer vi likadant likadan där borta, så. så. kommer vi bo här inne. Ja, vad är det? Den gick sönder. Vilken då? Min yxa. Ja. Så att nu när ni har fått överblick över stället. Vill ni se mer så får ni pausa videon. Men, då ska flyga <laughs> ner. Vi, vi ska bygga så att vi kan laga grejerna här nu. Okej? Okay? Mm. Då ska jag bara stanna upp han. Så. Kan du inte kan sätta ut såna här då, Viktor? Ja, mm, jag... Va? Vadå för nåt? Vad ska du ut? Så vi kan laga grejerna, kan du inte fixa det hit då? Jag skulle ju fixa det, men du bara nej. Men det är för att du, du har tillåtelse att göra det nu i alla fall. Wow. <laughs> du bara... <laughs> nu alltså. Nu. Skämt. En Jäkla douchebög. Nu hör att han är sur. Ja, jag är så jävla piss nu. Jag behöver sådana touch, vet du. Har vi touch? Kanske inte. För du högg väl inte touch? Jag högg ved. Vad får man med ved? Mm, men du högg väl med yxan då så. Skitsamma. Vi ska bygga här nu och vi ska göra det stort och fint. eftersom att vi har två väggar på sidorna så behöver vi inte ha walls där. Utan då blir det bara på två sidor vi behöver walls och blir det ekonomiskt smartare. Men ni ser här på gaten vi ska ha 2000 sten, 1000 wood och 750 tatch. Vi måste bygga två stycken. Men vi kommer börja med en såklart. Och Raimdal ja. är väldigt såhär, här: Åh, vi ska klara att göra en idag, oh, Han är väldigt så. Men klockan är ju ett nu. Ja, vi får se. Ett på natten då så att... <laughs> Ja, vi ska ju bli med den idag. Mm. Ja, men nu ska jag göra foundation i alla fall. Så vi, ja. vi får den ytan större så vi, ja. Du fattar. Ja, ja. Mm. Jag ska gå och fixa metal. Ja, och jag har också level 4. Då, det visste jag inte om. Är det nya grejer här då? Oh. Vad är det för grejer? Ja, ah, nu vis... Uh, Okej. Okay. Men de, de här stengrejerna och jag har låst upp alla gates här också. Uh, har vi metallgrejerna? Fure har vi låst upp. Um, Fur. Här, ja precis det han sa. Här har vi de nya, men det är metall, men vi kommer inte bygga så mycket av metall. I alla fall inte vårt första hus. Det kommer att vara ett trähus med Stone Foundation. Det kommer att vara en medeltida, vanligt. En vanlig stor villa, helt enkelt. Sen kanske vi gör metallbyggnader till andra saker, till andra speciella grejer, men... Inte nu i vårt första hus i alla fall här. Det kommer inte vara. Så hur mycket väger jag nu? Jag väger rätt så mycket. Vi kan börja placera ut dem. Det är bra att det regnar, för då blir jag inte törstig som in i... någonting. Jag blev väldigt törstig mycket innan i alla fall. Och det var rätt så irriterande. Men nu laggade det där va? Mm. Gjorde du något... vad gör du nu för någonting? Dödar Varför det? För de attackerar mig. Du har redan placerat ut den där ja. Jag tänker mig att det ska vara ytterligare längre och så ska det vara ett bredare. Så det kommer gå ut ytterligare en till tror jag och sen kommer det vara lite bredare. Det är ungefär så stort det huset kommer att bli. Det behöver inte vara så mycket större för att, ja. Spelet eh, kräver ju inte jättestora ytor. Eller vad tycker du? Sen är det halloween-tema också. Har du någonting att säga kring det? Något häftigt? Eh? Ja du, jag gillar verkligen färgerna på träden och alla de här läskiga prylarna som förekommer. Du låter som kungen. <laughs> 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 jag är kungen. Eller nej, jag är knugen. Är du knugen? Åh oh, herregud. Mm Han. Har 200 meter. Craft 5, det är bra. Gud, nu kommer vi få levla här gott folk. Okej, okay, det är inte så mycket XP ändå. Får du XP nu när jag... nej? Nej, jag har inte ens i av dig. Nej, men sluta. Varför ska jag sluta för? Du håller på och gnäller. Nej, skojar. jag skojar. Ah, gnäller jag? Det visste jag inte. Det var något helt nytt. Mm. Det kan det inte alltid regna? Jag tänker om vi får vätskan, den håller sig bra vet ni. Okej. Okay. Den skulle gå ut ytterligare ett block. Det sa vi. Och då ska den gå ut där. Uh, sen ska den inte gå ut mer. Uh, då ska vi ha en till där och vi ska ha en till där. Sen skulle den vara längre också. Och då tänker jag mig. Det, det, den wallen kommer gå precis där. Så kommer den gå där. Vi kan nog gå ut på det andra hållet här. Uh, då ska den gå ut ytterligare ett där. Och sen ska vi också ha en där. Sen alltså, är det en vi saknar. Sen frågan, ska den vara ytterligare ett steg längre än det? Ingen aning. Vet du vad jag ska göra nu? Tror nästan vi måste ha ytterligare ett till för det ska bli avlångt. Ja, vad vadå? Nu ska jag springa hem igen. Jaha, är det långt då eller? En bit. För att vi har stenbrist. Igen? vi, jag bygger massa foundations. Ah. En foundation kostar nästan en stack. Kostar 80 tror jag. Ja, det kostar 80 för att göra dem. Grejen är, jag var nyss och fixade 300 metal, för jag hoppas att jag kommer hem igen. <laughs> hoppas du på att komma hem? Ja, men ja du, ja, du vet hur det går för mig när jag ska gå hem med metal. Är det tungt? Nej, äh, du vet vad som hände sist? Alfa-raptor? Mm? Ja, det kanske kommer, vet du. Det är <clears throat> riktigt härligt med sådana. Jo, jag vet. De är jättetrevliga. Men nu är vi slut på sten. Men det går ju att få tag på. Men det är inte mycket sten jag behöver heller. Behöver man sten för woodwall? wood Jag tror inte det. Nej. Eh, där är den. <kör> alltså jag har jättesvårt att hitta ut härifrån. Nu är det natt och nu har ni också skrivit att ni vill ha gamma. Jag tar gamma 3 istället. Det blir inte lika extremt så. Okay. Okej. Där, där har vi den. 9, ja, så skriver jag den där. Sen tänkte jag att vi tar ytterligare en till. Bara så att det blir lite avlångt. Vill man ha det åt andra hållet då? Fågel, sluta knuffa mig tillbaka från till det där jäkla ja, Vi tar åt detta hållet så kan vi. Där också en där. Nu behöver vi en till. Jag tror vi får hugga lite sten. Hur mycket sten är det vi behöver? Jag har 10, vi har 80, 70 sten. Det är inte så mycket, vi väger lite. All, alla såna stenrock, alla såna stenhögar, ni ser här. Alla de ska bort från vår inhägnad i alla fall. Så att, sen behöver vi sten också. Åh! Oh! Nej. Do the rex as är då halloween-uppdateringen. Det är en typ halloween-boss kan man säga. Som, um, Ja det, det är typ en, en, en sån här doodoo, alltså en fågel, fågel som skjuter sluta. eld. Nu hörde du mig, han, han är eld, han är som en drake fast fågel typ. Eller är drakar fåglar? Han är en blandning mellan en Tyrannosaurus rex och en dodo Men som. han har visst en liten del drakisar verkar det som. Ja. Så ni hörde vad Rimdalen sa för någonting. Det här är någonting. roligt. Vad jag, jag, jag har ormar efter mig, så kommer fågeln där och bara hah, <laughs> jag, tänker, jag får tillbaka dig. Du, Sten-fondation är klar. Det är en perfekt yta till en stor villa. Mm -hmm. Sen kör vi två våningar också, kan, eller kan man göra det? Klart man kan. Ja det kan du. Varför skulle man inte kunna? Nu behöver jag inte så mycket sten. Det är väl om du själv behöver. Jag, kan lägga, jag behöver inte det, det är walls jag behöver nu och det är då... Eh, wood walls jag ska bygga. Det är alltså... Dels är det de här fönsterna. Det är fiber. Fiber fi har vi för mycket av och resten ska vi kunna styra upp. Ja, vad är det med dig? I'm home! Where are you? Ser du på den ytan? Visst är den perfekt för en villa? Titta på ytan. Ja, yeah, helt yeah, perfekt. Ja, yeah, eller hur? Kom hit fågel Den är helt perfekt liksom. Så jag går och lägger av med grejerna här. Så ska vi titta i denna. Här var det jättemycket ved. Duktig Reimdalen. Jag lägger av med stenen här. Så är det mer till dig sen om du skulle vilja. Lämna... Nej. Nej. Vadå? Dum orm. Vad är en dum orm där borta? Jag bara kollar om det finns lite mer touch. Jag tror jag har lite, men det räcker inte långt. Behöver jag mer touch? Skulle du ja, jag kunna... Jag om. Var finns orm? Jag dödade dem. Ja, alltså Reimedal, han eh, väldigt mycket saffar ormar och sånt. Mm. Jag älskar ormar. Mm. Eh, för att han eh, gillar dem. Jävla goda i soppa. Va? Mm. Vad säger du? Ja. Okej, nu försvann han Eh, eh Gamma 2. Vad händer om man tar Gamma 1, typ? Det blir Moods som nu. Okej. Nu Nu ska vi gå bort hit lite. Jag vet att det väger lite mycket för att springa iväg. Jag kunde lagt av mig lite, men jag gjorde inte det. Jag tänkte bara, ha ett träd precis här. Jag ska bara få lite touch snabbt. De väger inte mycket. Det är bara liksom tjoff tjoff attachen. Okej, det var ett träd i den, typ. Här har vi lite touch. Tar vi det. Två men.. Åh oh vad lönt träd. Så himla dumt. Ta touchen. Vi behöver lite lite till. Kan du Så sanera ytterligare ett träd. Väger ingenting typ eller hur? Vilket de, träd? Nej, touch. Ja touch? nej. Det var bara lika likadant som. Fiber antar jag. Typ. Nu fyller vi upp den här drickbubblan där. Någonting är på mig! Noxa, Vad, vad är tusan är det för någonting? Det, det är typ det är en det. raptor! Du måste hjälpa mig! Du måste! Jag kan inte spri... Vart är du? Hallå! Skämtar du med mig? Vart är du? Så, nu springer jag på en raptor här och Raindal är på fågeln där framme. Jag dog ju som ni vet. Och jag har ju sprungit från vårt gamla hem På den här raptorn. Det en... inte jättebra. Det gick ganska bra. Det är jättebra att du fick hit honom. Ja, för nu har vi en raptor här också, så att. Det är nice. Jag ställer han vid vår hus här, så att han kan skydda det lite. Mm. Hur är det man ställer.. Eller det är bara till att låta han vara där. Så. Ja. Vad har du.. lagt la av mina grejer? I I, någon, i två kistor där. aj. aj, aj. Den längst till vänster och den i mitten. Här har vi mitt armor tror jag. Kan jag dubbelklicka för att.. Nej, det fick, kunde jag inte. Oh, nej. Är det mina tools och grejer som är sönder här eller? Ja det där är dina prylar. Oj, oj, oj det här såg inte bra ut. Bra Beast! Bra! Uh, ja jag behöver ju allt här stort sett. Behöver jag. Men, men, men... Uh, Waterskin. Ja, just det. jag fick ju fler av dig men jag låter en vara där. Behöver du repair den dina prylar så tror jag vi har tillräckligt med mötten för Alltså det är vi väl. Att, det vi har tolv Alltså det är väl mer... Um, det skulle mer vara... Mitt armor som faktiskt är sönder. Mm, då har vi chiten. Var är nu mitt armor? Här har vi det. Då kan man sätta på sig det så här enkelt. Alltså det är mina gloves, det är helt paj. Jag får lägga in ja, det i... mina kis. gloves är också paj. Nej! Så ligger den in det där! Hur, hur... Gud vad dumt. Jag behöver bara lite hide för att reparera mina. Så, nu kan jag mina. Uh, det är bara... Det är här, det är mina gloves som är... Inte riktigt funkar. Samma Kan man inte ha på sig hjälmen och hatten samtidigt? Det går inte, nej. Det ska I don't think so. Eller så är det en brutal bug Jag, mm. jag fattar inte det där. Jag tror det var en brutal bug Vilken level är jag nu? 44? Woo! Okej, okay. men vad lagar man i sina gloves då? Här borta. Eller det kan du ju i Vad är det man behöver då? Hide och Fiber. Okej, okay, jag har inte riktigt det. Uh, de här behöver jag för crafting. Jag behöver. Ja, det var de här, här jag, jag minar. De, de, de väger nästan ingenting. Va? Jag finns inte kök åt oss. Jag gör det. Det är skitbart med mat. Här var hide. Vägde ingenting typ. Bara på med allting. Mina gloves, okej okay, vart har vi dem nu? Gloves. Kan, finns det en knapp för att räppa. Ja, det, det repair item. Jo men är det är en knapp när jag håller på den. Jaha man tryckte så, okej okay, nu, nu, nu hänger jag med lite. Nu sätter vi på oss de här. Gör du verkligen det? Nu har jag fyllt armer på mig typ. Uh, kan jag crafta sån här väggar nu? Vi ska ju ha... Nu står jag stilla för att jag väger för mycket. Det vi först ska ha. Jag måste söka på Wood för det här går ju inte. Wood. Vi kommer att göra sådana här frames. Vi craftar. Vi, må, vi kommer att ha många fönster eller hur? Det är bra att man ser ut och sånt. Det är ju jävligt gött. Men mm. inte på baksidan för man vill inte se in i den. I början, nej. Nej. Så att om vi gör en, två, tre, fyra, fem sådana till att börja med. Och så gör vi en, två, tre, fyra sådana till att börja med. Nu byggs det mycket. Nu kan jag, jag börja. Jag hittade en vitblå mig i level.. Vad var det? 68? Ja Grodan. Va? Ja, det var ju jag enligt dig. Hittade du en vitgrå någonting? En vitgrå groda. Ja, groda. Okej, okay. nu ska vi se. Nu ska jag börja bygga här. Och det vi kommer då. Då tänkte jag att vi skulle. De lägger vi där och de lägger vi där. Uh, fön. De här 5-0 blir det. Jag ska trycka på. Blir det inte det? Jo. Det är alltså. Nej, det är inte den. Det är nian menar jag. Nej, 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 noll är det. Den ska vara där. Det är helt, det helt, helt, korrekt. Jag kommer att ta med mig Beast och gå och göra en grej. Snart. Vad ska du göra med Raptorn? Jag ska gå och fixa vatten. Hur menar du då? Jag ska gå och fixa vatten. Ah, ledning hit eller? Nej, jag ska bara fixa vatten åt mig. Jaha, gud vad dåligt. Nej, jag, jag skojar. Jag skojar med dig. Eller? Hallå, vill vi ha det på alla? Hela sidobäggen, vi vill ha massa fönster där eller en i mitten bara? Eh, vi kan ha flera stycken. Det är fint. Det är ju tre vi kan ha i sådana fall bara. Ja, det är fint. Okej. Okay. Fint. Eh, skulle det behöva lite mer sten så jag går och hämtar det. Eller nej, först ska jag fixa vatten. Då vi kommer att behöva mer byggmaterial snabbt ju. Ja. Ska vi ha två i mm. tak där också? Ja, det kan vi ha. Det vi, sen ska vi ha en övervåning så då blir det ju fyra. Mm Så du är medveten? Ja. Det är det man brukar ha. Jaha. Är det som standard att det har man alltid? Typ. Okej, okay, all ved är slut. <laughs> så vi, vi får inte ens en våning. Vi får inte ens en halv våning. Mm. Jag är här med uh, Beast och hugger ved så. Är det det du skulle göra? Nej, du skulle fixa vatten så du? Ja, jag fixade vatten nyss. Så nu kan jag hugga lite ved. Medans jag ser ändå här borta. Mm Eftersom jag har jag med mig så behöver jag inte oroa mig för att bli attackerad. Vi ska bara tänka här. Vi behöver tre sådana till där. Sen är frågan vad vi ska ha dörren tror jag vet. Eller har du något förslag på dörren? Vill du ha den i mitten eller vad vill du ha den? Dörren spelar inte så stor roll tror jag. Alltså det är okej. Okay, du bestämmer om du vill. Okej. Okay. Då gör vi en sån där. Uh... Woodwall. Vi har två sådana. Två frames till. Vi byter ut dem så länge. Dörren kan vi ha då... Jag kommer tillbaka nu. Finns det en mitten? En, två, tre, fyra, fem. Det går ju. Vad är mitten på 5? Det är tre. En, två, tre. Där. Så. Mm. Oj, nu gjorde jag en till. Jag tryckte bara, okej okay, jag tryckte på den. Det skulle jag inte gjort. Gud vad jag uh, är waste. Du det finns två så. Gud vad waste det där var. Det där var extremt waste. Och du det här stället är perfekt för att ha en bronto, vet du det. Bronto, vad är nu det? Longhouse. Titan som du säger. Titan ja, titan. De är ju, De ingår ju i titanfamiljen. Jo men vet du varför de är så bra här? Nej. Eftersom... Uh, de swipar in med sin svans. Och så får de bör. bär. Uh, ifall du kollar ut här till Det finns mycket buskar. Okej, okay, sen ska vi ha tre fönster på den sidan. Sen är vi väl klara på första våningen, är vi inte det? Uh, här har vi 400 ved. 443. Okay, 543. Ved, var la du dem? I smitten. I smitten? Mm. Okej, nu ska vi se. Och så är nio. Jaha, vi har inte gjort Ja, Gör vi en sådan. Där. Så, nu är... Men, men på nästa våning i huset, ska man ha fönster där också då? Alltså, nu menar jag alltså inte på nästa våning där vi ska kunna gå, utan vi kommer ha två högt i tak, eller? Nej, det tycker jag inte vi ska. Ser inte det konstigt ut då? Jo, det gör Om det är fönster där uppe. Att det är fönster där uppe, menar jag. Ja. Oh. Det ser konstigt ut. Det tycker jag i alla fall. Mm, men då har vi inte det då. Äh, då, ska vi bara, då ska vi ha vanliga walls runt hela skiten menar du? Mm. mm. Det, är men, fint. det är synd att man inte kan ha en reinforced door i till en trä sån frame. För det går inte. så fultt fult ut. Jag kan, kan Men det är fult. Nej, det, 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 det funkar inte. Det var därför jag satte sten på förra huset. Så att så illa var det faktiskt. Man kan, men det är jäkligt fult. Jäkligt, jäkligt fult. Mm. Det är riktigt jävla fult. Mm. Det räcker inte att säga det du sa. Att det... Det, är, det är lika fullt som min mamma. Just det, vi må, jag glömde det här med gammal. Jag brukar jag var med att spela i, i mörker. Det, det, <laughs> vi, vi måste fixa belysningar inne. Typ sån torch som står på 24-7 och bara här är vi' Vi, vi är här. Så alltså, fort vi fixar elektricitet så är det jättelätt. Vänta, är det Woodwall? Du hade gjort.. Ähm, du låg in någonstans? Ja, i smittan. 69 stycken. Nej, det ska ligga 400-500 där. Om Precis. jag inte redan tagit dem. Åh oh, herregud med väd, Hur fick du tag på dem? Jag gick och högg. Går det så snabbt? Ja. Kan du göra så igen eller? Om det går så snabbt? För Vi behöver en sån länga till vet Jag vet, ja. det låter sjukt men... Jag ska bara crafta upp lite spark. Alltså man kan ju trycka där men jag att gå in här för här kan man ta all 13 så här och bara pang. Så jävla nice. Levlen börjar närma sig mot 42 redan. Vilken level är du i? Uh, 44. Men du craftar massa grejer. Jag är ju bara typ din betjänt just nu. Går runt och hugger ved och sånt. Ja men jag får inte mycket. Jag är levelad. Jag var level 45 nu. Nya grejer. Så, vad Nej, sa du? Det var... Jag vet inte om är det, då? Sen mm. det är idiot-lapton som Mm. Det blir surt att du fått handlevel. Ja, det blir men det... För om det hade blivit 45 hade jag fått nya prylar. Ja, det är nice. Men är du Precis. nära 45 eller hur funkar det? En halv level. Okej, okay, okej. Okay. Ja oh, men han får ju en jäkla boa. Men vad är det, för, är det vanlig sealing sen som golv då eller hur funkar det? Sealing eh, finns... ceiling för undergolvet kommer bli uh, övervåningens golv. Va? Nej men jag taket tänkte, vad va, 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 va är, va är det vi ska ha för golv nu? Ha trä. Jo, men vad är det för, heter det ceiling då eller? Ja. Oh. Det är ceiling. Du, du sätter ju upp ett tak på undervåningen. Mm. Och taket blir då golvet på övervåningen. Okej. Okay. Men jag ska bara sätta ut ceiling helt vanligt där. Vad är det jag behöver för en wall till? Det var lite touch. Men i alla fall. Det kommer jag fixa nu. Vi kommer mecka mycket här. Vi kommer att fortsätta lite off cam För nu är det avsnittet slut. Vi ses snart helt enkelt. Tack så yes. mycket för att du hängt med här. Hej då! Hej då!